Ja, det är bra spelat i orange. Vad sa du? Ni delar på en tredje två meter. Ja. It's too tight. Det gör vi så smidigt igen. Bra räddning. Åh, vad bra. Hej. Hur gör du? Snabb här då. Ja, lugnt och fint. Bra gjort. Ställ den där. Jajamän. Det kan man Ja, priogubbar har vi fixat väldigt bra. Ja.
Ah, snacka! Vad säger du? Nice footage.